I Jesaja kapitel 50, vers 4 står det att han väcker var morgon mitt öra. Han väcker det till att höra på lärjungasätt. Den 21 juni 2015 vaknade jag med de här orden i mitt sinne. Guds dagar har kommit. Jag sen steg upp och läste då den bibeltext som hör till den dagen enligt den här andaktsboken som jag följer, Daily Bread av Lars Enarsson. Så står det där att på den dagen, 21 juni 2015, skulle man läsa Jeremia 49. Och det var märkligt att där står det redan där, talas om Guds dagar. Redan i de två första verserna. Så här lyder Jeremia 49, vers 1 och 2. Om ammoniterna, så säger Herren, har Israel inga barn? Eller har han ingen arvinge? Eller varför har deras kung, alltså ammoniternas kung, tagit Gad i besittning? Och varför bor hans folk i deras städer? Se, därför ska dagar komma, alltså Gads dagar, säger Herren, då jag ska låta ett stridsrop höras mot Rabba i ammoniternas land. Det ska bli en öde grushög och dess lydstäder ska brännas upp i eld. Israel ska då ta i besittning dem som tog hans arv, säger Herren. Som ni ser på kartan här så är ju Gad den arvslott som Gad och Ruben och Manasses östra stammar fick. De ligger ju i dagens Jordanien. Det var, man skulle kunna säga, Österbanken. Så de områdena, landområdena, tillhör Israels folk och land enligt Guds vilja och mening och löfte och ord. Så att om vi säger också här på kartan att ammoniternas land och staden Rabba, det är ju dagens Amman, Jordaniens huvudstad Amman, det är som Wikipedia skriver här, det är den platsen för den gamla Ammon och Rabba. Så att de här landområdena tillhör Israel och nu är det dags för Israel att få tillbaka de områdena, för det här sker i 50 års cykler enligt lagen om jubelår. Det är då man enligt tredje Mosebok 25, vers 10 ska få tillbaka alla landområden som man har förlorat. Det står att ni ska helga det 50:e året och utropa frihet i landet för alla dess invånare. Det ska vara ett jubelår för er. Var och en av er ska då återvända till sin arvedel och var och en av er ska återvända till sin släkt. Ett jubelår ska detta 50:e år vara för er. Om man då ser vad som har hänt i Mellanöstern och med Israel, folk och land under de senaste 100 åren, så ser vi det att 1917 så skakade Herren loss Israels, eller det heliga landet, från islams grepp. Efter 1300 år så skakade Herren loss Guds heliga land. Då ottomanska väldet kollapsade under första världskrigets slutskede, då general Allenby tågade in och krossade den turk-ottomanska armén vid Megiddo. Det bibliska Megiddo, Harmageddon, det är därifrån ordet kommer. Berget Megiddo, Harmageddon betyder det. Då 1917 så var det första steget för Guds, Israels gud, att återlösa landet till sitt folk genom att låta britterna ta över. Ett nominellt sett kristet land fick ta över förvaltningen av det heliga landet. Och det skedde ju då i ett FN-mandat. Eller NF-mandat. Nationernas förbund. Som sen blev ett FN-mandat. Det så kallade Palestina-mandatet. Och sen 50 år senare, 1967, då var det dags för nästa jubelår. Då inträdde ju, då blev Israel anfallet av 4 arabarméer och de tvingades försvara sig hjältemodigt och återtog då i ett försvarskrig östra Jerusalem, det bibliska Jerusalem, det Jerusalem som fanns på Jesu tid. Det återvann man då i ett självförsvarskrig 1967, även då hela Judén och Samarien, det som västvärlden envisas med att kalla Västerbanken. Men det är en modern uppfinning, det namnet. Utan det historiska namnet har alltid varit Judén och Samarien på de här två regionerna av det heliga landet. Och man tog
återtog även Gazaremsan, Golanhöjderna 1967. Det var det andra jubelåret på under förra århundradet. Och nu, 50 år senare, nu är det dags igen för ett jubelår, 2016-2017. Det är därför som det här kriget nu kommer att snart bryta lös. Som kommer att ge Israel tillbaka sina forna stamlåtar även på östra sidan av Jordan. Och det här stämmer överens med vad den messianske juden Maurice Sklar har profeterat om. Den 1 december 2011 skrev han på sin hemsida att ja, det är en längre profetia som övergår till efter att ha först behandlat den ekonomiska situationen i världen. Så kommer han i mitten av profetian in på att det, ja, jag läser på engelska. There is coming an all-out war in the Middle East as the neighboring Arab nations will come against Israel with a sudden missile attack starting from the north with Hezbollah, Lebanon and Syria. Other Arab nations will join. Israel will be hit from all sides at once and there will be deaths and partial destructions of settlements, smaller cities to the north and some damage to Tel Aviv and Jerusalem as well. Israel will respond with great force and limited nuclear weapons, antagligen neutronbomber, will release devastation upon the neighboring countries, particularly Lebanon. Damascus will be destroyed completely. Ja, det är det vi kan läsa om i Jesaja 17. And the rest of Syria as well as military strikes into as well as military strikes into Iran, Gaza and other and even northern Egypt Sinai region. The resulting shaking of the West will then release a tremendous movement of Jews making Aliyah back to Israel. Ja, antagligen kommer det bli alltså en våldsam hatisk judeförföljelse som tvingar judefolket att fly för sina liv tillbaka till Israel. För det är där han fortsätter att skriva, säger det här sen, att there will no longer be security or stability as it has been up to now in America and Europe. Ja, för det judiska folket är väl det han menar då. Att säkerhet och trygghet kommer att upphöra för judar i Europa och Amerika. Israel will emerge victorious from this war, but hurt. However, the devastation inflicted upon the attackers will be 100 times worse. Och krigsbytet, the spoils of this war will include much territory. Ja, där har vi östra Manasses och Gads och Rubens stamlottsområden. Det är det som avses här. Krigsbytet, the spoils of this war will include much territory and will force the West to recognize the holy God of Israel. Israel will emerge as the only stable country in the region. I am taking Billy Graham home to heaven soon. When you see this, know that my time of grace for the Gentile nations is becoming to a close. Ja, det är en skakande profetia det här. Och fortsätter man att läsa där i Jeremia 49 så kommer man fram till att en parallell profetia om Damaskus förstörelse och även till profetia om Elam, den provins i södra Iran där Bushehr kärnreaktorn finns. Och bibelläraren Bill Salus har skrivit en bok om detta. Och han menar att, som det står i vers 35, att Elams båge, deras främsta makt, ska Herren bryta sönder. Enligt vers 35 i Jeremia 49 alltså. Att det handlar om Irans kärnvapenprogram som måste stoppas för att Israel inte ska förintas. Och där är den här kärnreaktorn i Bushehr. Som ligger då i den antika provinsen som än idag kallas Elam. Och sedan ska Herren sätta upp sin tron i Elam enligt vers 38 till och med.